Hej! Då går vi vidare med att addera och subtrahera termer. Skillnaden till första delen är att nu har vi exponenter. Bokstaven i uppgiften, alltså variabeln i uppgiften, är den samma, men nu finns det exponenter. Men du gör precis likadant som tidigare. Kolla först att termerna är likformiga, att de har exakt samma bokstavsdel. Här är a i kvadrat och här är a i kvadrat. Då går det här att förenkla. Jag har 3 stycken a i kvadrat plus 2 stycken a i kvadrat. Totalt 3 plus 2 som är 5. Alltså här finns 5 stycken a i kvadrat. Följande uppgift. B upphöjt till 3 och b. Variabeln är samma, men de är inte exakt likadana. Och eftersom de inte är exakt likadana så är de inte likformiga. Och då kan jag inte slå ihop dem. Jag kan inte göra det här kortare. Alltså det här går inte att förenkla. Endast om de har exakt samma variabel del så kan du förenkla. Då är de likformiga. Jag ska ta ett till exempel lite längre. Där. Första exemplet. 4x i kvadrat plus 2x minus 2x i kvadrat plus 3x. Okej. Okay. Då har vi mina lappar. Jag har samma variabel. Det vill säga jag använder endast x. Men där finns nu olika exponenter. När vi hade olika variabler så då skulle du ju sätta dem i alfabetisk ordning. Men här börjar du med den som har den högsta exponenten. Alltså den som har den högsta siffran här uppe. Här är upphöjt med 2, så det är den som ska komma först. Hitta alla de termer. 4x i kvadrat minus 2x i kvadrat. Det vill säga den där räknar vi ihop med den. 4 minus 2 är 2, så 2x i kvadrat. Och sen de två termerna som är kvar, plus 2x plus 3x. Det vill säga addera de två med varandra, så blir det 5x. Alltså plus 5x. Det här går inte att skriva kortare eftersom de här inte är likformiga. Bokstavsdelen, variabeldelen är inte exakt likadan. Följande exempel, lite längre igen. Där är också termer med endast x upphöjt med 2 och x. Så då börjar du med den som, de termer som har x i kvadrat. För det högsta exponenten. Det kallas fallande ordning. Att man börjar med den högsta exponenten. Minus 4x i kvadrat. Plus 7x i kvadrat. Och minus 2x i kvadrat. Det vill säga de här två termerna tillsammans med den. Det ska räknas först. 7 minus 2, det är 5. Och 5 minus 4, 1. Alltså 1x i kvadrat. Behöver inte skriva ut 1. Alltså endast x i kvadrat. Och sen har vi kvar 3x plus 3x. De två termerna. 3 plus 3 är 6. Alltså plus 6x. Och där är det så kort det går. Lycka till med att addera och subtrahera.